1153. Låt f av x är lika med ax plus b. Bestäm a och b så att f av ax plus b är lika med x plus 1. Ska vi se om vi klarar det här. Lite knä. Lite svårt tycker jag. Men vi ska se om vi hittar vettiga lösning. Okej. Okay. Då tar vi. Först börjar vi med, ska vi rita också. Rit. Så, f av ax plus b. Det här, hela den här, är vår x. Så har vi a. Multiplicerar med ax plus b. Plus b igen. Om vi multiplicerar in a nu då, så har vi a upphöjt till 2x. Sen ab. Adderar vi med ab och sen adderar vi med b. Det här, hela den här, skulle lika med x plus 1. Så skulle vi skriva det också. A upphöjt till x. Nej, a upphöjt till 2x. Adderar vi med ab. Och sen adderar vi med b är lika med x plus 1. Och här är det. Ja, den som är lite svårt att förstå nu. Är att i matematik, om jag har en variabel här. Med grad 1. Jag har en grad 1 där. Och hittar jag på höger led också. En liknande grad 1. Då kan jag säga att de är lika. Så jag kan göra den som en ekvation. X är lika med x. Och sen jag har multiplikation. Och den här är en konstant. Jag måste ha en konstant här också. Och x kan man skriva 1x också. Det vill säga min a upphöjt till 2 är lika med 1. Och då kan jag lösa a nu. Genom att ta roten ur av de två. Så att a är lika med plus minus 1. Det är min möjliga. Men vi ska titta nu. Och sen vi har den här nu då. Som är kvarvarande. Den är konstant. Och jag har också en konstant här. Så jag kan göra den som ekvation också. AB. Aj, det här är jag. Det var ingen b a där. Den här är inte med. Egentligen. Så. Plus b bara. Det var fel. Ni får ursäkta mig. B är lika med 1. Nu ska vi prova de två som vi har fått nu då. Så a är lika med 1. Så 1 plus b. Jag multiplicerar med b, adderar med b är lika med 1. Så har vi 2b är lika med 1. Så får vi en halv om vi dividerar båda med 2. Så att den här blir 1, så b är lika med en halv. Så när a är lika med 1, vi fick b är lika med en halv. Vi ska titta på den andra värdet på a, så, som är negativ 1 är lika med negativ 1. Så är negativ 1 multiplicerar med b. Adderar med b är lika med 1. Så är negativ b plus b är lika med 1. Som ni ser nu, det är orimligt. Den är aldrig lika. Så det här är en lösning. Vi kan inte använda den. Den som vi har fått nu, vi är ganska tvungna att välja den här. Så. A är lika med 1. Vi har bestämt A som är lika med 1. B som är lika med en halv.